Okay. 48 Treton, 48 06, 58 Treton. Bestäm arean av deltets framsida. Det är bara framsida vi pratar om. Så har vi, om man kan kanske kan göra så. Så har vi en triangel och en rektangel. Så har vi area 1 där, area 2 där. Så framsidan. Alltså vi pratar om yta. Så har vi A1 plus A2. A1 räknar vi. Så har vi A1 är lika med 3,2. Där multiplicerar med 0,8. Så får vi 3,2 multiplicerar med 0,8. Så är det 2,56. Och vi pratar om kvadratmeter. A2. Så har vi 1,1 är basen först. Förlåt. Kanske ni blir förvirrad. 3,2 multiplicerar med 1,1 dividerat med 2. Så får vi 3,2, 32, 1,6. Precis. Multiplicerar med 1,1. 1,76. Kvadratmeter. Så sidan, inte sidan. Framsidan så har vi 2,56. Addera med 1,76. Så ser vi också här. Kvadratmeter. Så addera 1,76 addera med 2,56. Så har vi 4,32 kvadratmeter. Ska det vara noga därför att vi har bara två siffror där som är giltiga, så har vi 4,3 kvadratmeter. Så det här är A. Och B nu då. Vilken är den minsta mängd tyg som krävs för att sy tältet utan guld? Så det kan vi göra. Så vet vi redan att den första framsidan och baksidan är redan, det vet vi redan. Alltså två stycken sådana. Så 2 multiplicerar med 4,3. Jag skriver 4,32 nu när jag ska räkna. Adderar med, om jag räknar den här, bara den här också, det är min A1. Alltså det finns 1, 2, 3, 4 sådana. Nej. Två stycken sådana, därför att här ingår i den ju. Den ingår och på andra sidan. Så jag har bara två stycken sådana där och på andra sidan. Så har jag 2 multiplicerar med 2,56. Nu är det bara den som är taket då som är problem. Då är det två stycken också och det är en rektangel. Alltså 3,2 multiplicerar med 1,9. Och då räknar vi där. Och allting den här är det centimeter är det. Nej, meter är det. Centimeter. När jag ser redan att det pratar man om meter. Okej, nu då. 2 multiplicerar med 4,32. Adderar med 2 multiplicerar med 2,56. Adderar med 2 multiplicerar med 3,2. Multiplicerar med 1,9. Så får vi 25,92. 25,92 meter. Kvadratmeter. Det var kvadratmeter. Vi pratar om arean, ja. Tyget. Och det är utan golv så behöver vi inte räkna golvet. Och om man är noga med gällande siffror så vi har fortfarande två gällande siffror där. Så vi måste ha 26 kvadratmeter. Okay. Vi har två gällande siffror där, två gällande siffror där, två. Så det är den vårt svar skulle vi också skriva i två gällande siffror.